Gud vad det ska regna. Men det bästa är ju då att man kan spela spel med gott samvete. Tom och Jerry såklart. Det fula är att de använder ibland andra bilder från andra maskiner. I det här fallet Amigan hela vägen. Så på den här tiden visste man inte riktigt hur spelet skulle se ut. Mycket läsa, men det är tur att jag kan det här spelet nästan utan till. Det går nämligen ut på att ta alla pussbitar. Och så ska man undvika från katten Tom. Fan vad det var svårt ändå. Och för att undvika Tom så finns det nämligen ett par fällor man Jerry kan använda för att han ska trilla lite ur leken för en stund. Missar man en jävla uppsbit så är det jävligt kört för det. Sätt igång nu, min fan inte ens laddat halvvägs. Först när han startar! Det är mycket mer laddad och den vill bara hålla på med det här skitet. Skitet har hängt sig! Det betyder att jag får stå ut med den jävla titelskärmen en gång till! Varför kunde inte spelet ladda medan den höll på med det här? Idioti! Äntligen! Man har 600 sekunder på sig. Jag samlar alla de här bitarna. Jävlar! Slå i tavlan! Jag har sett en tavla som slår i huvudet. Det var käknad. Förlorar man 30 sekunder. Ja, då börjar vi helt enkelt med spelet. Du börjar i vardagsrummet. Där målet är att samla alla ostbitar. Och det finns 50 stycken totalt. Du börjar med 600 sekunder för att samla alla de här ostbitarna. Blir du uppäten förlorar du 30 sekunder. Vilket leder till att du inte kan klara spelet. För det är ändå så pass att du behöver nästan all tid. Så max kan du bli äten 3 gånger, sen är det kört. Den här TVn fungerar som ett distraktionsobjekt. Just den på andra sidan tillhör bana 5 med slutgiltiga ostbitar. Mysål är här. Här behöver du inte samla all ost, utan den är mest bra för att öka din tid. 8 sekunder typ.
Persona 2 utspelar sig i garaget. Nu ska katten allt få halka. Wow, en bil! Distraktionsobjekt. Nu ska Tom allt få tappa hakan. Hehehe. Jäklar vad många däck det finns överallt. Jäklar, jag missar. Bana 3. Lekkammaren, eller vad man ska säga. Det ser ut att tillhöra ett litet barn. Och det är kanin och elefant och... Är det djävulen? De har på tapeten. Woho! Distraktionsobjekt! Och nu lite fusk här. Eller fusk och fusk. Liten bugg. Jag vet inte om det ska gå, men det går tydligen. Hoppa, hoppa, hopp. Så superhopp. Det tar ett tag att ladda upp Gary för sån här hopp. Det funkar bäst i soffa och fåtölj. Hopp då! Det finns väl inte så mycket mer att göra här. Nu är vi ute i köket. Jo, jag fattar inte hur Gary kan äta så in i helvete mycket ost. De är lika stora som han. Wow, Gary är nästan lika stor som tvättmaskinen. Oj, oj, oj. Va? Såg ni det där? Titta här, en stol som är nästan dubbelt så stor. Diskmaskin och allt. Nu, ateljén eller foajén, konstnärsrummet. Det är en av de svåraste. Det gäller att verkligen börja ta lamporna här i början. Sen gäller det att utnyttja allt studs och hopp. Annars blir man katts food snabban ögat. Sista hålet. Nu till den sista. Ja, vi är tillbaka till vardagsrummet. Fast den här gången är vi på andra sidan. Här är bana 1 igen. Fast längst åt höger. Ni minns väl bokhyllan man inte kom förbi. Vi är på den andra sidan. Och här är den sista ostbiten! Och jag har faktiskt sekunder kvar. Tom och Jerry. Det laddar inte jättelänge. Även om man tittar från och har för en evighet känns det som. Så
spelet har kanske inte så jättemycket musik, men det har ändå sina snuttar som man kommer ihåg. Rätt klassiska så. Grafiken är ju inte den sämsta i den heller. Spelet är gjort 1989. Kontrollen är ganska enkel. Gary var lite transportbilen. Manen, den är ju rätt fin den också. Fina bilder också. Så ska jag ge ett betyg till det här. Så får den faktiskt 4 pack med muggar och 5 möjliga.